Igår kom jag hem från min resa i Kenya där jag tillbringat den senaste veckan. Och precis som mina 4 resor tidigare har det varit liksom en känslomässig berg- och dalbana. Att samtidigt som det är helt fantastiska resor så är de också väldigt känslomässigt väldigt påfrestande. För att jag brukar röra mig inte i några turistområden utan i de fattigaste områdena. Jag brukar vara ute på landsbygden och träffa de här fattigaste bönderna som lever under $2 om dagen tillsammans med det projektet som jag har med Better Globe. Men denna gången så fick jag även möjlighet att besöka några av Nairobis slumområden, Materu. Och det var faktiskt första gången jag till och med kände mig lite rädd. Att jag vi skulle besöka en skola och plötsligt så tog vägen slut och så var det kanske bara 400-500 meter dit. Och jag tänkte så här, men då kan man väl hoppa ut och gå, promenera den sista biten. Och så vände jag mig till den här Uber-chauffören och sa, men det är lugnt, vi hoppar ut här. Han bara, det är nog inte så bra idé, liksom, this area is complicated. Och bara, okej, nej, det hade jag liksom inte riktigt tänkt på. Och jag kommer under de kommande dagarna, så fort jag har klippt ihop och sammanställt allt material, så kommer jag skriva ge uppdatering om både Better Globe och allt det fantastiska som trädplanteringen har gett upphov till och liksom det som vi investerar kan tjäna pengar på. Och jag var faktiskt när jag träffade Trine som det faktiskt heter, som finansierar solpaneler. Och det har jag jättespännande liksom, intervjuer med också kring just det här med hållbara, etiska och långsiktiga investeringar. Men jag tänkte faktiskt att detta första klippet som jag kommer att lägga ut här handlar om något som berörde mig djupt. Och det är intervju här med Abel som är rektor på en skola i ett av de här slumområdena. Och den här historien som han berättar, jag vet inte, för mig var den liksom så här helt hjärtskärande. Där han liksom så här engagerat sig. Han är rektor för en liten skola som hade 200 elever. Och sen sålde landägaren marken så de var tvungna att flytta hela skolan. Och när han var tvungen att flytta skolan så blev han av med elever. Och i Kenya så funkar det inte så att staten betalar för skolan utan varje elev behöver betala school fee som ligger på ungefär 50 kronor i månaden. Och nu i och med flytten och sånt så har han hamnat i en negativ spiral för att han behöver ha liksom stora lokaler för att kunna ta liksom 200-250 barn. Men just nu har han bara 50 barn, så vilket betyder att han får inte ihop ekonomin till liksom hyran, och han får liksom inte riktigt ihop pengar till mat, vilket gör att då håller liksom föräldrarna sina barn i skolan för de inte riskerar att skicka barnen till en skola som kommer stängas. Och så vidare. Och när jag pratar med honom så frågar jag men vad behöver du för att få liksom en hållbar verksamhet på den här skolan? Och så säger men jag behöver de här 200 eleverna. Och hur snabbt kan du få dem? Och om jag ger dem mat så kan jag få ihop de här eleverna ganska snabbt. Så frågar jag vad kostar det liksom att ge mat? För han säger att jag har inte råd. Då är det 100 shilling i månaden. Och 100 shilling i månaden är alltså 10 kronor i månaden. För 10 kronor i månaden så kan jag ge ett barn mat varje dag i skolan. Och eftersom detta är områden där liksom slummen där inte alla äter mat, särskilt inte nu när det var torka och liksom svår tillgång på mat. Så gör ju då att föräldrarna att de skickar sina barn till skolan för att där får de åtminstone ett mål mat. Och liksom kan han då ge dem mat, kan han betala hyran, då kommer barnen dit så kommer det fler barn dit och så får du den här positiva spiralen. Och skillnaden vi pratar om här är mellan liksom 10 och 15 000 kronor för att få en hållbar skola. Och detta var faktiskt en av de grejerna jag tog med mig mest från Afrika denna rundan, att det de behöver inte kunskap, de behöver inte liksom allmosor. Det de behöver är finansiering, kapital. För de är liksom, till exempel Abel berättar så här att om jag bara hade 5 000 shilling, så ungefär 500 spänn, då kunde jag dratt ett rör från en vattentank, köpa vatten för 1000 shilling, alltså en 100-lapp, och sälja vattnet för 150 eller 1500 shilling eller 150 kronor. Så han har tjänat 500 shilling varje gång han gör den här affären eller i månaden.
Men han har inte ens de där 500 kronorna för att köpa röret så att han sen kan tjäna 50 kronor per gång och hade kunnat räkna hem hela investeringen på mindre än ett år. Så att detta var så, liksom så här, detta berörde mig så himla djupt så att jag bestämde mig där nere. Jag sa till honom så här, vet du vad, jag kommer att hjälpa till att samla ihop de här pengarna på ett eller annat sätt, och jag gav honom lite över 2 500 svenska kronor. Så här, vet du vad, det här är det mest akuta nödvändiga, liksom köp mat till eleverna, betala liksom den här hyran som du ligger efter, och så skaffar jag pengarna. Och jag gjorde en sån här insamling för ett par år sedan då vi byggde en helt ny förskola, och jag fick så mycket positiv feedback att folk kunde, liksom att de fick hjälpa till. Så därför tänkte jag ge dig chansen som tittar på det här videoklippet att vara med, att bidra, att få igång den här skolan. För det handlar inte om att försörja skolan över lång tid, det handlar om att ge Abel, rektorn, 6 månaders respit. Liksom, vi finansierar honom i 6 månader så att han får upp den här elevantalet. Får han upp elevantalet, då får han in pengarna, då kan han betala hyran, han kan betala lärarna och få igång verksamheten. Och liksom så här, detta är verkligen som en möjlighet. Jag ska vara helt ärlig. Och även om jag inte lyckas med den här insamlingen via du som ser det här videoklippet, så kommer jag skicka ner pengarna själv. Men jag tänkte att vi kan dela på det. Och du kan få en möjlighet att bidra om du vill. Pengarna kommer gå direkt rakt ner till honom, och det finns olika sätt du kan göra. Det enklaste är att du tittar på antingen kontonumret som du kan föra över pengar till här under videon, eller så kan du faktiskt swisha pengarna till mig direkt. Så att mitt telefonnummer är 0735 12 86 18, 0735 12 86 18, och du kan swisha pengarna. Skriv gärna ditt namn, så kan jag liksom skicka med detta en lista till Abel, så kan han liksom skicka ett mejl eller liksom, så att vi kan tacka för det. Jag har efter den här, när jag pratat färdigt här, så kommer hela intervjun med Abel ungefär 12-13 minuter lång, och så kan du höra hela historien från honom. Jag har även klippt in lite bilder från skolan, hur det ser ut, och det ger en verkligen lite perspektiv på våra skolor, hur det ser ut här hemma. Så tack för att du följer mig på bloggen, tack för att du har tittat på det här videoklippet, och jag ska återkomma med fler uppdateringar från det jag tog med mig ner i Afrika. Jag lovar att det finns många väldigt bra, goda nyheter och väldigt många historier också. Men framförallt så är det så här, vi gör skillnad. Vi kan göra stor skillnad med väldigt lite pengar. Så här kommer intervjun med Abel. Yes, my name is Abel Siro. I'm the director of Brosi School. Brosi School is a school that is bringing together children from vulnerable communities around. These are families that are not able to afford enough money to take their children to better schools. So we collected them and began teaching them in our neighborhood. That was in 2006. We began with small children who are now up to secondary school. So this school is on rented premises, whereby we pay rent every month, and we were not able to sustain that. We struggled with it and were not able to sustain it for a while. So it was around last year when the situation got worse, and so we couldn't be able to sustain it. This year in March, the landlord gave us a 1-week notice and told us to leave the school and close down everything because there was a new person who was buying the land, and so we were left without a place for the children to learn. Around our place there is no public school. The public schools are far away, so you find the children will always get to find a place to learn from. So the children were so stranded, so we had to move to another space, and we were able to find space for them, and now we are settled in that new space. But the challenge of paying rent has persisted, and it's a challenge that we now face, and feel so really unable to go about it.
And can you describe how much is the rent and how much you get per kid and Yeah. the financials? Yeah, so we initially we used to have a high number of children who were giving 500 shillings a month. So as the number was high, we could be able to collect quite a good money that we could pay as rent for the children in school. But as we faced those challenges, of course now the number of children coming to school reduced, and that was not able to collect enough money to be able to pay the landlord. So the children pay up to 500 shillings a month, and this money is collected. Part of the money is paid to the teachers, and also part of the money is paid as rent for sustainability. So if a child, if you have, our rent is 16,500 because we have one room where the children stay, they sleep there, especially those who are coming from far or far away from Nairobi. They sleep there, and we also have 10 rooms where we have them as classes. So each of those rooms, because it's small and is made of temporary iron sheet, goes for 1,500 a month. So you find in a month we spend up to 16,500 as rent only. And how many kids, can you tell me, like if you had, how many kids could it take place at the school, could fit, and if you would have those, what would be possible? A class takes 25, a standard class takes 25 children in a class. And so now that we have 10 rooms for classes, that is a maximum of up to 250 children. So if 250 children, all of them pay 500 a month, that is enough to pay their rent, that's enough to pay their teachers, and they can continuously support their learning in school. And why can you have 250 kids now? Because we are not able to have those 250 kids as of now, because the situation is not appealing to the parents. So the parents choose to have their children at home instead of maybe sending them to school, and they find the school gate is locked, so they cannot access the school. So they also feel intimidated by the situation. But once all of them are in school and they are contained in school, so there is that goodwill from the parents, and they are able now to sustain and support the learning. And how could you invite, like what is important to get the kids to school? What is important to get the kids to school now is actually the food. The food situation in Kenya as of now it's worse. So once we have those children in school, they know that when I get to school, I'll have food. So they wake up very early in the morning, they go to class knowing there is something to eat during lunchtime and play in the afternoon. So once we have food in school, then it means that is one way that many of those children who are at home can be attracted to come to school. And also, once the children are in school and we are able to have the teachers in school. So teachers will be in school because they have faith that now rent is paid in school, we are not going to find the classes locked. So they'll have faith in the work they are doing. So they'll be in school. So once we have teachers in school, we have food in school, then all the children who are not going to school will always get to school. And how much does the food cost for a kid for a month? If they pay, for example, 100 shillings each one of them in a month, you are able to buy food in bulk and they can use the food for a whole month. Because like it's very practical. If you have 100 children giving 100 shillings, that is 10,000. If you have 10,000, you buy a sack of maize, a sack of beans, rice for that much, and you are ready to go for a whole month. That is for 4 weeks. And so we calculated that you're missing approximately 120,000 shillings. Yes. So if you would get 120,000 shillings, Yes. what would be possible? With 120,000, that means we'll be able to pay rent for a period of like 6 months. We'll be able to buy food for a period of those 6 months, and that sustains the school
from the start, then that will have attracted a number of children back to school and the goodwill from the parents. Now from then, the ball will begin rolling as before. Yeah. So then you will become self-sustainable. Yes. Yeah. And you even talked that you had, if you would have money, you would have possibility to set like the water, you could buy it and sell it. Could you describe that? Yeah, actually there is a borehole just next to the school, and they're selling water to the community. So and the community members have to travel a long distance to go and access it. So if we pipe that water to the school, it can be used in the school for preparing food and cleaning. So the school buys from itself, and it can also be sold to the community. So you will find even if you buy it at 3 shillings and you sell it at 4 shillings, you are getting 1 shilling from each of the jerrycan that you sell. So that money can go back to sustain the program for the children. Yeah, but you need the starting capital. Yes, we need the starting capital for that. Perfect. Is there something, because I'm going to show this to people, yes, and they're going to probably support the money. Yes. So what would you like to say to them? Wow, they will have touched the hearts of those brothers and sisters who call themselves Brosis children. Jag hoppas att du tyckte om den här intervjun med Abel och att du vill vara med att hjälpa honom att samla in de här pengarna så att de här 200-250 barnen får möjlighet att gå i skolan och kanske får liksom en möjlighet att lyfta sig ur fattigdom, och om inte annat så under den här perioden som de har nu faktiskt ge dem ett mål mat om dagen. Enklast, alltså varenda bidrag är supervälkommet. Oavsett hur mycket eller hur lite pengar du kan skänka så kommer jag garantera att alla pengarna kommer gå rakt ner till honom. Där kommer inte ske några mellanhänder, och Abel har också lovat att redovisa varenda krona så att du kan verkligen se att de här pengarna gör skillnad. Det enklaste är att du swishar dem till mig 0735 12 86 18 0735 12 86 18, och jag kommer även skriva i kommentarerna nedan eller här i videoklippet om insamlingsmålet. Jag tror att vi ska försöka samla ihop typ 15 000 kronor, så har vi lite marginal till honom också, så att han kan till exempel köpa det här röret så att han kan liksom sälja vatten. Så att tack så hemskt mycket för att du har tagit den här tiden att titta på det här videoklippet. Glöm inte att anmäla dig till mitt nyhetsbrev, för att så fort jag kommer få nyheter av honom så kommer jag skicka ut det på nyhetsbrevet eller skriva det här på bloggen så att du inte missar någonting. Prenumerera gärna också på min YouTube-kanal så att du inte missar framtida videoklipp. Tack så hemskt mycket.